Tjena Robban. Kärringen har burit iväg. Jajamän, hon blir borta hela helgen. Enda tråkiga, hon tömde ju hela skåpet här. Och det är bara några äckliga likörer kvar. Men det är lugnt Robban, man har väl gömmor. Ja visst. Ja, men det går väl då. Ja, det går väl att smyga igång med en liten likör då. Yes. Fan, det är som kommer nu. Man, inte du. Förbannade jävla klotpelle. Vad fan vill du? Jag skulle rensa ur förrådet. Det skulle väl jag göra när, i sinom tid. Jag ställer ur och lasta och bunda och allting. Så det är bara för dig att gå ut och sätta dig i bilen så åker vi. Packat och klart. Hur fan har du surrat det där då? Kan du det där då, klotpelle? Fan, det där syner jag aldrig. Det där kommer vi flyga av, det är färten. Ja, jag ska sätta på mig skonen och då lär vi skynda oss. Jag har annat att göra, ja. Jag ska fästa fast en tavla. Vänta ute. Du kom inte inne för du har sönder nå. Förbannade jävla klotpelle. Dung! Men vänta! Åh, vad ska du dit då för? Vad är det? Vad ska du dit och göra? Sa jag åt dig att gå därifrån när det här? Det är väl inte brännbart det? Kan du gå därifrån, då får du vara in. Då får du sätta dig i bil. Nu! Följ med dig! Tjena Robban, hur gick det? Nej. Ja, jag är på tippen. Ingmar? Ingmar? Vad sa du Robban? Ja, jag vet. Det finns mer än likör om man säger så. Ja, kärringen, hon vet. Man har väl en liten gömma? Jajamän, det är lugnt Robban. Vad är det? Släng alltihop, allt ska slängas. Jävlar, ja, det är klotpelle som håller på och jäglar. Vad fan, klart vi ska slänga allt med på soptippen, för fan. Ja, det var någon jävla stövel, självklart. Nej. Jajamän, sluta. Här är man. Jävlar. Klotpelle! Stövel ska vara kvar, han släpper inte! Hur fan kan du kasta en stövel? Den här stövel skulle jag och Robban ha ikväll. Hur i helvete ska vi kunna ha någon... Jävlar!